Nästa. Bestäm konstanten a så att en rät linje med koelika med negativ 2,5 går igenom punkterna 2 och a. Och negativ 14 och negativ 13. Det är 39. Okej. Okay. Så har vi k är lika med y sub 2 minus y sub 1 genom x sub 2 minus x sub 1. Och vårt k där är negativ 2,5. Där är det ju. Y sub 2 kan vi ta negativ 39 där. Eller a först. Vi kan börja med a. Minus negativ 39. 39, inte 3a. Dividerat med. Vi har ju, vi börjar med 2. Så tar jag med negativ 14. Och då har vi negativ 2,5. Är lika med a plus 39. Dividerat med 16. A plus 14 är 16. Multiplicerar vi båda delen med 16. Så har vi negativ 32 plus 8, 40. Är lika med. Den här blir 1 nu. Så a plus 39. Så har vi negativ 39 båda led. Så har vi a är lika med negativ 79. Så a är negativ 79.